Under våra första 100 år har vi varit pionjärerna. Alltid nyfikna på framtiden. Och har ständigt utvecklats i samarbete med kunderna. Vi har ju lyckats kontinuerligt ställa om, anpassa oss till förändring och liksom hela tiden fortsätta att vara relevanta för våra kunder. Det som utmärker Posten Storfors är ju mycket runt hela anpassningsförmågan, att anpassa sig efter omvärlden. Vi säger ju att change is in our DNA. Det är ju en del av att vara Strålfors. Vi har goda förutsättningar också att vara modiga. Tack vare vår nyfikenhet är vi i dagens digitala värld Nordens ledande leverantör av kundkommunikation i Omnichannel. Där vi säkerställer att våra kunder kan kommunicera med sina kunder i rätt kanal, i rätt tid och till rätt person. Kunder vill mer än bara ha en leverantör som levererar något print, för exempel. Men faktiskt en leverantör som går in och tar ett strategiskt ansvar och är med till att lyfta dem med några nya tiltag, typiskt digitalt tiltag. Och där ser de Strålfors som en upplagt spelare till att hjälpa med det. Kunderna kan förhålla sig till en leverantör som fixar och tar hand om kundens dataportfölj. Mycket av den utveckling vi har gjort historiskt har ju handlat om att våra kunder vill att vi gör någonting för dem. Vi har gjort det och sen har vi rullat ut det i större skala. Me ollaan siinä niin hyviä, koska me ollaan hyvin asiakaslähtöisiä. Ja me toimitaan joustavasti usein asiakkaiden ehdoilla. Allting började för 100 år sedan när Tage Karlsson startade tryckeri i Ljungby. Strax därefter tar han och hans bröder sig efternamnet Strålfors. När Tages nyfikna svärson Göte Parkander tar över verksamheten är han övertygad om att hålkortet är framtiden. Men bankerna förstår inte vad Göte pratar om, så istället tar han sina egna pengar och shoppar hålkortsmaskiner i USA. Här har vi den. Maskinen som blev en milstolpe i Strålfors historia, och det gjorde sedermera att vi kunde konkurrera ut IBM. Så här i efterhand kan vi konstatera att hålkorten är det som lägger grunden till det moderna Strålfors. Tittar man tillbaka så var ju hålkortets dåtidens stora innovation för Strålfors, och 3D-print blir ju vår nya innovation. Det här med nytänkande i Strålfors är verkligen något som driver vårt företag att bli bättre hela tiden. Och 3D-print kommer definitivt vara en av de delarna som gör att vi kommer framåt. Det gör att en sån här typ av komponent som ska hålla induktionsspolar på plats har gått från 12 delar svetsade ihop till en del printad och klar. Vilket gör att vi ökar livslängden med 400%, men också en kostnadsreduktion på 50%. Till 1988 har vi tillverkat 31,5 miljarder hålkort. En både lönsam affär, men också starten på vårt samarbete med IT-industrin. Med hjälp av datorer, stora som gymnastiksalar, är vi ensamma om att kunna tillverka personifierade checkar. När kungen kommer på besök på 70-talet upptäcker han ett företag i framkant. Och som gammal scout gläds han säkert åt att det är ett miljömedvetet företag. Vi skulle stå på en rad och skulle hälsa på kungen. Det tränade vi på då en vecka innan. Och dagen innan han skulle komma fick vi repetera om det igen. Så att vi visste precis hur vi skulle stå. Det var fantastiskt. Under de kommande årtiondena expanderar Strålfors internationellt med verksamhet och försäljning i såväl Europa som USA och Asien. Någon gång i brytpunkten mellan 80- och 90-tal blev vi pionjärer med vårt EDI-system för elektronisk affärskommunikation, något som fortfarande är en stor del av vår verksamhet. Från början så var det ju mer en tjänst som vi sålde till våra kunder alltihopa. Idag är det ju mer en lösningsorienterad tjänst. Och det blir bara större och större, alltså med de digitala tjänsterna. Det är klart att hela denna våldsamma teknologiska utvecklingen var ju då viktig att Strålfors skulle bestå, uansett vad man gjorde inför kommunikation. Ju mer nya funktioner som kommer till, ju mer som baseras på EDI-kommunikation, ju mer kommer vi vara med i den matchen. Under den här tiden lanserar vi också världens första miljövänliga datapapper, Miljö Plus. Det blev en jättesuccé för Strålfors detta. Vi tillverkade upp till 7000 ton papper per år. Pappret är en av anledningarna till att vi senare blir ett av de 25 mest miljövänliga bolagen på börsen, 9 år i rad. Sedan tror jag, om jag har rätt vad det gäller tiden, så blev vi Svanegodkända 1996. Det var ju också en vidareutveckling av miljöcertifikat.
Ympäristön näkökohdat on aina ollut tosi tärkeitä Postnord-Stråforsille ja niiden kanssa on tehty paljon työtä menneisyydessä, tehdään koko aika ja tulevaisuudessa varmasti painotus tulee olemaan vielä enemmän ympäristöpuolelle. Det nya millenniet är 6 år gammalt när vi blir en del av posten. Den digitala revolutionen går på högvarv när vår kombilösning tilldelas CEO Award 2007 och utnämns till årets bästa IT-lösning. 2016 ändrar vi färg till Postnordblå. Därefter välkomnar vi scanningverksamheten in i bolaget. Den ger oss ett integrerat erbjudande för såväl input som output-tjänster. Min historia i Strålfors är att jag kom ju från olika roller i Postnordkoncernen och blev vd för Strålfors 2015. Det som blev väldigt tydligt för mig när jag klev in i Strålfors är att där finns kompetensen, det finns digitala lösningar, man har en kultur att förändras med kunderna. Framförallt så fanns det en väldigt viktig insikt om att vi står inför en väldigt stor förändring. Så i allt detta så var det väldigt naturligt att Strålfors då fick ta den här rollen i koncernen också, att bli motorn skulle jag säga för att ta det här omnikanalerbjudandet vidare ut till alla våra kunder och hjälpa dem då i sin digitaliseringsresa. Vårt erbjudande på marknaden blir mycket mer heltäckande genom partnerskapet mellan Postnord och Strålfors och resten av Postnord. Sammanslagningen med Posten och Postnord gör att vi kan möta framtiden genom att vi digitaliserar och vi kan kommunicera på dynamiska plattformar. Utvecklingen går fortare än det de flesta klarar att hänga med på. Och vi har valt att vara med på den resan. Så var befinner vi oss idag? Tekniskt är vi motorn i digitaliseringen av Postnords kommunikationserbjudande. Geografiskt finns vi i hela Norden. Bland annat här i Köpenhamn och i Oslo. Välkommen till Postnord Strålfors i Oslo. Och Helsingfors. Tervetuloa Postnord Strålfors Suomeen. Och självklart finns vi fortfarande kvar där allt startade, i Ljungby. Det var här han satt Göte Pakande och tog alla sina beslut. Men kanske viktigast av allt så lever Tage Strålfors synsätt vidare inom företaget. Om att aldrig stå still, alltid vara nyfiken på framtiden och att sätta kunden i centrum. Om vi tar avstamp i historien och fortsätter att arbeta på det sättet som vi har gjort under den här 100-årsperioden, det vill säga kundnära, utvecklingsorienterat, entreprenöriellt, innovativt, då kommer vi att lyckas fortsätta vara relevanta och starka även om 100 år. Digitaliseringen idag påverkar hela vårt samhälle. Det kommer ju krävas ett högt tempo i såväl innovation som förändring. Det går en god framtid med, det är jag helt säker på. Alltså med den omskiftning där är emot digitalisering nu, så är jag säker på att Strålfors går en god framtid med. Det är jag helt säker på. Göte Pajkander, alltså grundaren, får vi se av verksamheten. Slik den ser ut idag, säger att Strålfors ska bestå uansett och vi ska tillpassa oss marknad och teknologisk utveckling. Jag tror det jämnar det. Jag vill säga att styrkorna våra är att vi är väldigt ändringsdyktiga. Och det är egentligen en vara eller icke vara. Enten är du med eller så är du ute. Våga vara en del i förändringen, att våga tänka nytt, att hela tiden se till att man utvecklas och att man är på tårna kommer ju vara en viktig framgångsfaktor. Det tycker jag Strålfors har bevisat om och om igen att man faktiskt klarar av. Man brukar ju säga att förändringen finns i vår DNA. Den viktigaste tillgången är ju vår personal och det är ju vi som är Strålfors. Ett stort tack till alla er gamla och nuvarande medarbetare som har gjort de här 100 åren möjliga. Nu tar vi ett kliv in i framtiden tillsammans.